Vi på Jakt i Jakt är mycket stolta över att presentera Rodale för den svenska marknaden. Efter noggrant testande är vi övertygade om dess plats i toppen när det kommer till högpresterande ljuddämpare. Rodale grundades 2009 som en detaljhandel för högkvalitativa specialtillverkade vapen och för mindre serier av serietillverkade produkter som användes i Rodale Custom Rifle-tillverkningen. Rodale tillverkade alltså unika skräddarsydda specialgevär med extrem precision och hög kvalitet mellan 2005 och 2010. Efter några år uppstod problem med anskaffning av komponenter från utlandet, vilket gjorde att egen design och lokal tillverkning av nyckelkomponenter blev enda sättet att komma vidare. Och när tillverkningen då flyttade mer och mer in-house så började man att snegla på att skapa andra produkter än just gevär. Och då bestämde man sig för att börja konstruera ljuddämpare utan kompromisser när det kommer till design och materialval. Rodales filosofi är satt med hjälp av några tydliga principer. Först och främst måste produkterna vara robusta och högpresterande. Teknisk finess eller faktorer som vikt är också viktiga, men aldrig på bekostnad av användbarheten och tillförlitligheten som är förknippad med produkterna. Har vi ju några olika modellserier här, kan man säga. Modellerna i Rodale Hunter-serien är högpresterande ljuddämpare som imponerar med utmärkt dämpning, hög robusthet och optimala dimensioner. Och beroende på användningsområdet så finns det lite olika modellvarianter tillgängliga. Till exempel används de mest kompakta modellerna mest för smygjakt och drevjakt. Men för dig som är ute efter en dämpare för all slags jakt så finns det också utmärkta allround-modeller. Baserat på prestationsdata så är Hunter-modellerna ledande i sina respektive klasser och det är perfekta valet för varje jägare. Modellerna är utrustade med ett nätinlägg i rostfritt stål, vilket ger extra dämpning. Och den här uppgraderingen till plus-modellerna skapar cirka 3 decibel, möjligen mer beroende på kaliber, mer reduktion. Vilket märks tydligt på grund av den exponentiella decibelskalan. Hybrid-serien. Användningen av titan gör det möjligt att konstruera med tunnare väggar, vilket innebär att mindre material tar upp volym i ljuddämparen och mer inre volym uppnås. Den här fördelen gör det möjligt att göra volymkroppen totalt sett mindre och ändå uppnå minst samma volym som aluminiummotsvarigheten. Kort sagt leder det här till produkter som är extremt robusta och extremt högpresterande, men med mer kompakt design. Titan 3D. Rodale är först i världen med att presentera en funktionell och beprövad 3D-printad ljuddämpare i Titan 3D-serien. De här har etablerat sig som en oöverträffad ljuddämpare i toppklass. I modellerna från den här serien finns det inga kompromisser när det kommer till vikt, dämpning och robusthet. Vad kan man få tag i de här små rackarna, tänkte du kanske? Jo, på jaktjakt.se. Och vill man provskjuta och känna hur det känns och liksom klämma och fippla och väga och hålla på, då kan man åka ut till Vidfors shooting på Arlanda stad där man skjuter bio. Kan man prova.